Hejsan allihopa och välkomna till Holmgården i Boda kyrkby, Rättviks kommun, Dalarna, Sverige. Idag är det en stor dag. Idag har tonåringen Felix har vi här. Har köpt moppe, den har vi där. Så här ser den ut. Blå. Det är en, nu ska vi se, en Piaggio. Så här. Ja, här kom det en lillebror springande. Då går vi vidare här. Så ska vi höra med Felix vad han tycker om det här. Hur känns det nu idag, Felix, när du har blivit moppägare? Det känns jättebra. Ja. Har du tagit någon provtur än? Ja, det är klart. Mm. Hur kändes det då? Var det stabilt? Ja, det känns bra. Mm. Vad trevligt. Ja. Har du något körkort? Nej, men det ska vi införskaffa. Ja, vad har du för plan? Blir nog att ringa och boka tid imorgon. Ja, trevligt. Så där ser alltså själva moppen ut. Ja, snygg. Nytvättad. Ja, och här har vi den hysteriska lillebrodern. Där. Och ett stort parasoll och den stolte mopedägaren. Kan du gå bort och posera vid moppen kanske, Felix? Jag till och med startar. Nej, men då blir lillebror så rädd. Tuta lite kanske. Ja. Men vad bra, då får jag tacka så mycket för pratstunden.